Jaha. Hjärtligt välkomna alla på fullmäktiges sammanträde som också är sista sammanträde för den här fullmäktigeperioden. Eli tervetuloa kaikki valtuuston kokoukseen ja tämähän on myös tämän valtuustokauden viimeinen kokous. Vi inleder med paragraf 18, laglighet och beslutförhet, pykälä 18, laillisuus ja päätösvaltaisuus. Och vi inleder då med namnupprop om jag får be ekonomi- och personalchefen. Tack. Antikainen Esko. Bakkas Karita. Drugge Jan. Edmark Gita. Fabricius Helena. Forne Ingvar. Fredriksson Johan. Hakalaks Roger. Helbom Eva-Stina. Holmén Tom. Kallonen Kalevi. Kulla Ann-Mari. Lappalainen Jonna. Laurén Fredrik. Liljeqvist Wilhelm. Manelius är frånvarande. Salminen frånvarande. Salonen Janne. Sjöblom Patrik. Sundqvist Johan. Söderström Satu. Vass Tommy. Wendelin Kim. Villander Bo. Viljanen Kim. Svärver Satu. Wilson Daniel. Så har vi ersättare varajäsenet Nurmi Markku och Holmström Birgitta. Så har vi ungdomsfullmäktiges representant, eli nuorisovaltuuston edustaja Jonas Arunacha. Och tjänstemän, virkamiehet, kommundirektör, kunnanjohtaja Strandberg Erika. Välfärdschef, hyvinvointijohtaja Ahlgren Bo Erik. Bildningschef, sivistysjohtaja Hoikkala Mariana. Teknisk chef, tekninen johtaja Lindblad Oskar. Näringslivschef, elinkeinojohtaja Lund Erik. Och undertecknad ekonomi- och personalchef, talous- ja henkilöstöjohtaja. Och teknisk assistent, tekninen avustaja Kunnari Susanna. Och en skrivtolk, yksi kirjoitustulkki etänä. Tack så mycket. Då konstaterar vi att frånvarande var Manelius och Salminen och ersättare har vi Nurmi och Holmström. Och sammanträde konstateras lagligen sammankallat och beslutfört, eli kokous todetaan laillisesti kokoon kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Paragraf 19, val av protokolljusterare, pykälä 19, pöytäkirjan tarkastajien valinta. Idag har vi på tur Esko Antikainen och Karita Bakkas. Väljes. Och sen har vi paragraf 20, revisionsnämndens utvärderingsberättelse för år 2024, pykälä 20, tarkastuslautakunnan arviointikertomus vuodelta 2024. Och nämndens ordförande, varsågod. Hörs inte. Bästa fullmäktige, tjänstemän, övriga närvarande press och andra. Stabil ekonomi och gott ledarskap på Kimitön de senaste 4 åren har väl präglat egentligen alla utvärderingsberättelser som vi har haft. Vissa avvikelser och vissa kritiska genomgångar har vi gjort, men i det stora hela så har det faktiskt varit ganska bra. Så vi har haft en stabil och positiv utveckling alla dessa år. Överskotten har vuxit, skulden har minskat och verksamheten har i stort följt alla uppsatta mål.
Kommunens ekonomi har varit i balans varje år och det är ett resultat av ansvarsfull styrning, god planering och starkt samarbete. Vi har gjort överskott, ja, men kanske bra att poängtera att understryka att överskott inte är automatiskt pengar i kassan. Det här kan vara bra för nästa fullmäktige också att veta att även om vi gör mycket överskott så beror det ganska mycket på vad annat vi sysslar med och hur mycket investeringar vi gör och så vidare bortåt. Så bara som en sån här reminder. Men det här kommer ni nog att lära er den nya sen också när ni går i Danielas ekonomiskola. Men det finns ju alltid också ett men här och utmaningar finns. Befolkningen minskar, stadsandelsreformen på kommande, skolnätets framtid och så vidare bortåt. Men grunden är stark inför kommande år. Prognosen gällande elevantalet i kommunens skola vet ju att det är oroväckande och där manar vi då till eftertanke med tanke på hur man bygger upp framtidens skolnät. Men med fortsatt god ekonomisk styrning, ansvarstagande så finns det goda förutsättningar för att möta framtidens utmaningar och säkra en hållbar utveckling på Kimitoön. I Kimitoöns kommun heter det väl egentligen. Så på revisionsnämndens vägnar vill jag tacka och berömma fullmäktige, tjänstemännen för ett bra och gediget arbete. Och så vill jag också på ordförandens vägnar tacka revisionsnämndens medlemmar för goda, konstruktiva och intelligenta diskussioner alla dessa år. Tack. Tack. Diskussion, keskustelua. Paragrafen slutbehandlad. Pykälä loppuun käsitelty. Sen har vi paragraf 21, godkännande av bokslut och beviljande av ansvarsfrihet samt personalrapport för år 2024. Pykälä 21, tilinpäätöksen hyväksyminen ja vastuuvapauden myöntäminen sekä henkilöstöraportti vuodelta 2024. Diskussion, keskustelua. Paragrafen slutbehandlad, bokslutet godkänns och ansvarsfrihet beviljas medlemmarna. Sen har vi paragraf 22, utvecklingsbild för markanvändning 2050. Pykälä 22, maankäytön kehityskuva 2050. Och kommundirektören, varsågod. Tack ordförande. Jag vill alldeles kort presentera det här arbetet som har gjorts, och det är främst då vår planläggningsenhet som har jobbat med det här. Haluan ihan lyhyesti nyt esitellä tätä maankäytön kehityskuvaa ja se on meidän kaavoitusyksikkö, joka on tehnyt tämän työn. Vi började det här arbetet egentligen i början på vår fullmäktigeperiod år 2021, och då hade vi en konsultbyrå med, men vi bestämde ganska snabbt att vi vill göra det som eget arbete. Och det tog ny fart sedan under 2023-2024 det här arbetet. Eli tämä työ aloitettiin ensin konsulttiyhtiön kautta, mutta päätettiin sitten, että haluttiin kuitenkin tehdä sisäisenä työnä, ja tämä työ otti sitten uutta vauhtia tässä vuoden 2023-2024 aikana. I det här jobbet har det varit med, fullmäktige har varit med på ett antal workshoppar. Så har vi haft en sån här bibbarunda där vi har haft delaktighet för invånarna och fått många goda tankar och idéer till det här jobbet. Och så har vi också haft med ungdomsfullmäktige här på slutet och jobba förstås internt med den här frågan. Ja tarkoituksena on nyt katsoa, että miltä näyttää Kemiönsaaren maankäyttö vuodelle 2025 asti. Daniela.
Här är 5 olika områden. Det är boende, trafik och mobilitet, näringsliv och tjänster, miljöresurser och dragkraft och energi som har gjort sådana här synteskartor. Eli tässä on 5 eri osa-aluetta: asuminen, liikenne ja liikkuvuus, elinkeino ja palvelut, ympäristöresurssit ja pitovoima tai vetovoima ja energia, josta on tehty 5 tällaista synteesikarttaa. Ja tämä kehityskuva ei ole lainsäädännöllinen eikä lainmukainen tai asiakirja, vaan tämä on visiotyyppinen ja strateginen dokumentti kunnalle. Ja tästä on myös luontevaa jatkaa sit varsinaiselle strategiatyölle, mikä sitten alkaa syksyllä. Och varje utvecklingsområde har sådana här sammanfattningssidor, och det här är sådana saker som vi då kan dra nytta av också när vi börjar med strategiarbetet i höst. Så som kort planering, och de här 5 områdena är de som genomsyrar det här dokumentet, plus att vi har jobbat ganska mycket med SWOT-analyser och med våra olika byar och orters starka och utvecklingsbara sidor, så att jag har försökt hämta det här arbetet liksom så nära det lokala som möjligt. Tack. Tack så mycket. Diskussion, keskustelua. Sverre, varsågod. Joo, valtuusto, fullmäktige, alla andra. Todella hyvältä näyttää tämä on tämmöinen yhteenveto visiosta, ja siitä on varmaan hyvä sitten jatkaa ensi kaudella teidän. Ser riktigt bra ut det här. Jag har en fråga om energin. Där finns på sidan 20 på den finska versionen. Lukee tällä tavalla, että kunta lobbaa kansallisen energiansiirtokapasiteetin rakentamista, mikä mahdollistaa vihreän energian varastoinnin, klusterit sekä sähkötasausvoiman. Hirveän tärkeä asia, ja totta kai on niin kuin vihreän energian puolella, mutta haluaisin tästä tietää, että millä tavalla ihan käytännössä on ajateltu tätä energiansiirtokapasiteettia lobata, koska silloin useampi vuosi sitten, kun oli energia-asiat hyvin pinnalla, niin silloinhan käytiin myöskin tätä siirtokapasiteettia läpi, ja silloin oli ainakin, että tämä Saloon menevä linja, niin se ei vedä oikein paljon enempää. Et onko tarkoitus, sitä laajennettiin siinä vaiheessa, niin onko tarkoitus, onko tekniikka mennyt eteenpäin, että saadaan enemmän vietyä näillä nykyisillä linjoilla, vai tuleeko siihen sitten, mikä olisi seuraava vaihe, että pitäisi rakentaa toinen linja. Ja se on iso asia, ja sitä vaan toivoisin, että sitä mietittäisiin, jos se tulee eteen, niin ihan mietintähatun kanssa. Kiitos. Kiitos. Sen Fredriksson, varsågod. Bästa ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Precis som fullmäktige Sverver här var inne på, så tycker jag att det är skäl att berömma när det finns orsak att berömma, och jag vill närmast ta upp den här utvecklingsbilden som är väldigt positiv arbete här i kommunen. Vi har ju sysslat med många olika strategiplan, program av olika slag. Jag tror faktiskt vi i näringslivsnämnden har haft kanske 4 eller 5 program på gång här, och man kan ju fråga sig att är det fiffigt eller är det slöseri med tid. Jag skulle säga som så att
jag och ni som har varit engagerade i det här, så tycker jag ändå den processen som uppstår kring ett program är väldigt värdefull när man sätter sig in i och funderar. Så jag tror att det har en viktig funktion att göra olika program, fast de kanske blir lite att damma på hyllorna sen efter det. Jag tycker det här faktiskt, den här utvecklingsbilden är lite pricken på i på den här 4-årsperioden. Den är lättläst, där den har tillräckligt konkreta grejer. Den känns ganska jordnära så som jag läser den, och jag är åtminstone väldigt nöjd med den. Och som motionsställare om att kommunen också behöver komma ihåg andra byar än de 2 centralorterna Kimit och Dalsbruk, så är jag ju jätteglad att här i det här programmet har man nu definierat också andra byar som centrala byar i sina respektive områden när det gäller aktiviteter och social samvaro och så vidare. Det här hoppas jag innerligt att tjänstemännen kommer ihåg i framtiden och har det som ett aktivt hjälpmedel. Nämligen, jag tror det vi måste komma ihåg att hela kommunen ska vara under utveckling, och det behövs insatser på olika håll. Om det sen är investeringar, aktiviteter, verksamheter, allt måste inte ske i Dalsbruk och Kimit. Det där. Men summa summarum, det här är en väldigt bra dokument, och det var egentligen det jag ville säga. Tack. Tack. Sitten valtuutettu Salonen, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Sverver nosti mun mielestä erinomaisen pointin esille tuosta tästä suunnitelmasta, mikä muuten on oikein hyvä. Mä luulen, että mä oon missannut se kokonaan teklassa, koska mä oletan, että mä oon hyväksytty lauseen, mutta mä en oikein ymmärrä myöskään sähkölinjojen lobbaamista tai siirtoverkoston lobbaamista, ei se ole kunnan tehtävä yhtään. Ensinnäkin jo vastaus kysymykseen vielä edelleen, jos tänne halutaan lisää siirtolinjoja, se tarkoittaa 40 kilometriä uutta johtokäytävää täältä Saloon, muun muassa Teijon kansallispuiston yhden kulman läpi. Ei tuossa ole mitään järkeä. Jos joku semmoista haluaa lobata, niin se Fingrid ja tämä, joka hakee sähköliittymää siihen mahdollisesti tulevaan runkoverkkoon, niin se on niiden asia, ei se ole kunnan asia. Mä esitän, että otetaan, mikä se sivunumero oli, niin otetaan kokonaan poistoon yksi lause siitä, jossa kunta lobbaa uutta sähkösiirtoverkkoa tänne. Kiitos. Kiitos. Ja, övrig diskussion, lisää keskustelua. Då konstateras att det har kommit in ett förslag, ändringsförslag som inte har fått understöd, eli on tehty muutosehdotus, joka ei ole, ja Söderström. Selvä, eli nyt saatiin kannatusta, eli nyt meillä on kannatettu muutosehdotus. Kan vi få den uppläst, den här meningen, som hur den låter? Vilken mening det är som, exakt vilken det är som. Jo, här står det då på svenska, den här meningen som då ledamot Salonen föreslår att ska avlägsnas är: kommunen lobbar för byggandet av nationell energiöverföringskapacitet, vilket möjliggör grön energi, energilagring genom klusters samt utjämningskraft. Ja suomeksi näkyy vähän huonosti. Joo. Eli suomeksi niin tämä lause on: kunta lobbaa kansallisen energiansiirtokapasiteetin rakentamista, mikä mahdollistaa vihreän energian varastoinnin kautta klusterit sekä sähkötasausvoiman. Så vi har då ett understött förslag. Är vi alla överens om det här? Kan vi alla understöda att det här tas bort? Nej. Jag ser att det är flera. Då går vi till omröstning. Eller finns det flera talturer om det här? Ännu vill någon säga någonting om den här punkten? Då går vi till omröstning. Vi röstar med namn och prov om vi får ett omröstningsförfarande. Vänta lite. Eli hetki vaan, niin saadaan äänestys.
Ja. Ja, så vi röstar med namnupprop och vi röstar på det viset att kommunstyrelsens förslag är ja och Salonens förslag är nej. Eli kunnanhallituksen esitys on ja ja Salosen ehdotus on ei. Joku ber namnupprop, varsågod. Antikainen Esko. Bakkas Karita. Drugge Jan. Edmark Gita. Fabricius Helena. Forne Ingmar. Fredriksson Johan. Hakalax Roger. Helbom Eva-Stina. Holmén Tom. Kallonen Kalevi. Kulla Ann-Mari. Lappalainen Jonna. Laureen Fredrik. Liljakvist Wilhelm. Nurmi Markku. Holmström Birgitta. Salonen Janne. Sjöblom Patrik. Sundqvist Johan. Söderström Satu. Vass Tommy. Wendelin Kim. Villander Bo. Viljanen Kim. Zwerver Satu. Wilson Daniel. Tack. Så omröstningen är klar och kommunstyrelsens förslag vann då med 24 röster mot 3 för Salonens förslag. Eli äänestys meni niin, että kunnan hallituksen esitys sai 24 ääntä ja Salosen muutosehdotus 3 ääntä. Så det är kommunstyrelsens förslag som blir gällande. Finns det övrig diskussion om den här paragrafen? Lisää keskustelua? Då är paragrafen slutbehandlad. Fullmäktige har godkänt utvecklingsbilden. Eli valtuusto hyväksyy maankäytön kehityskuvan. Paragraf 23. Bedömning av detaljplanens aktualitet i enlighet med paragraf 60 i lagen om områdesanvändning, Tordalshöjdens detaljplan, Dalsbruk. Pykälä 23. Asemakaavan ajanmukaisuuden arviointi alueiden käyttölain 60 pykälän mukaisesti Tordalshöydenin asemakaava, Taalin tehdas. Diskussion, keskustelua. Paragrafen slutbehandlad. Kommunfullmäktige anser att Tordalshöjdens detaljplan är förenlig med kommunens vilja och detaljplanen konstateras aktuell. Eli kunnan valtuusto katsoo, että asemakaava on kunnan tahtotilan mukainen ja se katsotaan ajanmukaiseksi. Paragraf 24. Stranddetaljplan för Mäntykallio i Vestanfjärd. Pykälä 24. Mäntykallion ranta-asemakaava Vestanfjärdissä. Diskussion, keskustelua. Paragrafen slutbehandlad. Fullmäktige godkänner inte stranddetaljplaneförslaget för Mäntykallio. Valtuusto ei hyväksy Mäntykallion ranta-asemakaavaehdotusta. Paragraf 25. Ändring av Marielunds stranddetaljplan. Fastigheterna mittemot 1 och mittemot 2. Marielundin ranta-asemakaavan muutos. Kiinteistöt mittemot 1 ja mittemot 2. Diskussion, keskustelua.
Diskussionen avslutad. Fullmäktige godkänner ändringen av Marielunds detaljplan. Valtuusto hyväksyy Marielundin ranta-asemakaavan muutoksen. Paragraf 26. Ändring av stranddetaljplan. Ändring av stranddelgeneralplanen för Dragsfjärds västra skärgård, Stora Flygsharron. Pykälä 26. Dragsfjärdin läntisen saariston rantaosa yleiskaavan muutos, Stora Flygsharron. Diskussion, keskustelua. Paragrafen slutbehandlad, fullmäktige godkänner planändringen, valtuusto hyväksyy kaavamuutoksen. Paragraf 27. Ändring av stranddelgeneralplanen för Dragsfjärds västra skärgård, Tynglax. Pykälä 27. Dragsfjärdin läntisen saariston rantaosa yleiskaavan muutos, Tynglax. Diskussion, keskustelua. Paragrafen slutbehandlad, fullmäktige godkänner planändringen, pykälä loppuun käsitelty, valtuusto hyväksyy kaavamuutoksen. Paragraf 28. Ändring av Kimito strandgeneralplan Tallholmen. Pykälä 28. Kemiön ranta yleiskaavan muutos Tallholmen. Diskussion, keskustelua. Paragrafen slutbehandlad, fullmäktige godkänner planändringen, pykälä loppuun käsitelty, kunnanhallitus hyväksyy valtuusto hyväksyy kaavamuutoksen. Paragraf 29. Ändring av samarbetsavtal för miljöhälsovård. Pykälä 29. Ympäristöterveydenhuollon yhteistoiminta. Sopimuksen muutos. Diskussion, keskustelua. Paragrafen slutbehandlad, fullmäktige godkänner de föreslagna ändringarna. Valtuusto hyväksyy esitetyt muutokset. Paragraf 30. Ansvarig myndighet för efterbehandling av oljeskador. Pykälä 30. Öljyvahinkojen jälkitorjunnasta vastaava viranomainen. Diskussion, keskustelua. Paragrafen slutbehandlad, pykälä loppuun käsitelty. Paragraf 31. Utvärdering av kommunstrategin. Pykälä 31. Kuntastrategian arviointi. Är det du som... Erika kommer. Ja, okej. Ja, det är näringslivschefen, varsågod. Tack, bästa fullmäktige. Näin, juu. Eli strategia on kirjoitettu ajalle 22-25 ja tarkastelu keskittyy tähän strategiakauteen.
arviossa selvitellään, jos toteuttaminen on ollut johdonmukaista ja vaikuttavaa. Strategian rakenne koostuu yhdestä visiosta, eli vastaa kysymykseen, missä haluamme nähdä itsemme tulevaisuudessa, eli sellaista tavoitekuvaa. Ja sitten 3 missiota, yhteisöllisyys, fiksu ote ja aktiivinen kumppani, joka vastaa toisaalta sitten kysymykseen, että mitä meidän tulee tehdä. Meidän 3 mission toteuttamiseksi olemme strategiassa identifioineet 24 toimenpidekokonaisuutta, jotka kertovat sitten näistä toimenpiteistä, mitä ne tulisi olla. Ja tämä arvio sitten keskittyy näihin 24 toimenpidekokonaisuuteen. Joo, vi kan hoppa vidare. Det är du som sitter på det? Okej. Yes. Vision. Du kan ju ta den på finska där, så talar jag på svenska. Ja. I utvärderingen ligger alltså fokuset på de här 24 strategiskt verkningsfulla åtgärdshelheterna och läge beträffande dem. Ni ser här då i de här rutorna att det finns ej ännu inletts, påbörjad och uppfylld. Och glädjande är att i utvärderingen så anses ingen åtgärd inte vara ännu påbörjad. Så att vi har påbörjade och åtgärder som har kommit i mål med tanke på den här strategiperioden som helhet. Ja. Strategiset toimenpidekokonaisuudet muuttuvat sitten käytännön toimenpiteiksi, eli vastaavat siihen, että miten päästään näihin tavoitteisiin pitkälti meidän ohjelmissa. Meillä on, kuten tässä todettiin, niin monta ohjelmaa, eli periaatteessa 6 strategiaa tukevaa ohjelmaa, ja sitten löytyy 3 muuta ohjelmaa rinnalle vielä. Ja nyt vielä kehityskuva siihen tänään. Koska nämä konkreettiset toimenpiteet on viety eri ohjelmiin, niin sillähän tietenkin on tietty vaikutus. Varsinkin kokonaisuuden hahmottaminen ja arviointi on haastavampaa, kun toimenpiteet on ohjelmissa. Toisaalta tuomalla toimenpiteet lähemmäs päätöksentekijöitä, kun on ohjelmissa ja ovat päässeet mukaan muotoilemaan näitä ohjelmia, niin toimenpiteet ovat niin kuin päässeet enemmän näkyville ja keskustelun aiheeksi. Se myös on tuonut näitä toimenpiteitä lähemmäs henkilöstöä, taas kun näistä ohjelmista on, tai tavoite näissä ohjelmissa, että ne olisivat aidosti työkaluja meidän tekemiseen. Myös viestintä helpottuu tietyllä tavalla, kun voi sen aina ohjelman kautta tehdä. Tavoitteena näillä ohjelmilla on ollut luoda aidon osallisuuden ja yhteisen tavoitekuvan rakentaminen näillä. Missionerna. Som sagt, vi har tre olika missioner, gemenskap, smart grepp och aktiv partner. Det är värt att notera att de är väldigt olika, de här olika missionerna till sitt omfång. Inom gemenskap har vi 5 åtgärdshelheter. Inom smart grepp har vi rent av 13 stycken och aktiv partner 6 stycken åtgärder. Ja, var är vi? Förlåt. Där ser ni då gemenskapens de här åtgärdshelheterna. De gröna med krux i är alltså sådana som vi har kommit i mål med under strategiperioden. De blåa är under arbete och längst till höger eli oikealla näette, että missä ohjelmassa löytyy sitten toimenpiteitä näihin liittyen. Näitä on myös, mulla oli se muutama, mä sanon nyt muutama, mä en ulkoa muista, mutta muutama toimenpidekokonaisuus, joka ei ole tiettyyn ohjelmaan sidottu. Esimerkiksi tässä kaksikielisyys, niin se ei löydy ohjelmista siihen. Fiksu ote, tässä taas hypätään näihin, niin nähdään, että tässä tosiaan 13 toimenpidekokonaisuutta, josta 7
on toteutettu arvion mukaan ja 6 ovat vielä käynnissä. Ja siellä näette myös, että tässä on se isoin osa, missä ei ole suoraan ohjelmiin liitettyä toimenpiteitä, jotka ei ole suoraan ohjelmissa liitettynä. Ja mennään siihen fiksuun otteeseen, joka oli se 3. ja viimeinen näistä. Tässä oli 6 eller här fanns 6 åtgärdshelheter och här är vi så att säga 50-50, alltså hälften i mål och hälften påbörjat av de här åtgärderna. Man kan också konstatera med de här åtgärderna att en del av dem är lättare att se ett målstreck, andra är väldigt svåra att anse att man kommer direkt i mål, utan det är ett pågående arbete. Jo. Till sist kan man konstatera alltså att totalt 54% av de här strategiska målsättningarna har uppfyllt och 46% pågår arbete med. Fortsättningsvis att man kan glädjande konstatera att samtliga åtgärder har varit föremål för arbete under strategiperioden och visar då på ett starkt engagemang och målmedvetenhet hos beslutsfattare och personal i kommunen. Tack. Tack. Diskussion, keskustelua. Bakkas, varsågod. Den är för hög. Hörs det? Ja. Bästa ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. En reflektion här över förverkligande och utvärderingen av kommunstrategin visar på ett aktivt grepp och en positiv utveckling för framtiden gällande gemenskap, smart grepp och aktiv partner i vår kommun. I strategin som vi just hörde Erik Lund berätta om, så står det att år 2030 är vi en attraktiv och hälsofrämjande boendekommun med en välkomnande gemenskap och så vidare. Och här vill jag lyfta fram den hälsofrämjande delen som inte riktigt syns i strategin, men passar under missionens delmål gemenskap, smart grepp och aktiv partner. Välfärdsavdelningen har utfört viktiga satsningar på välmående, alltså på motion, kultur, social samvaro. Ett konstruktivt samarbete med föreningar och frivilliga samt med olika avdelningar inom kommunen, bland annat bildningen och tekniska avdelningen, och också påverkansorganen, ungdomsfullmäktige och äldrerådet. Och välfärdsavdelningen har nu också en föreningskoordinator som stöder föreningsverksamheten. Jag listar några exempel på sådana här positiva satsningar. Bland annat så har sportplaner rustats upp och en läktare har ju då byggts till fotbollsplanen i Amosparken. Nya friluftsleder och anpassad dutt till vindskyddet i Norrskogen i Kimito. Utegym, paddelbana, bullplan har byggts. Lekparker, skolgårdar och badstränder har undersökts och förnyas delvis. Motionscoach för enskilda elever är tillgänglig. Superjumpa-evenemang har ordnats för kommuninvånare och också deltidsboende. Hobbyverksamhet Finlandsmodellen för skolelever har stor uppslutning. Skapa-projekt för skolelever pågår. Kulturkassa till seniorer har delats ut. Seniormässa och seniorträffar har ordnats. Biopony har upprustats och så vidare. Och bildningsavdelningen har också infört småbarnspedagogik och skola i rörelse. Och biblioteken har utvecklats också mycket. De har olika tematräffar. Bland annat stickmöten och bredspelsdagar och barn- och familjedagar på lördagar. Med mera. Allt det här är viktigt för kommuninvånarna och deltidsboende. Att de trivs och mår bra.
Och enligt Kommunförbundet är främjande av välfärden en av kommunens centrala roller, där utvecklandet av motions- och kulturtjänster ökar kommunens attraktionskraft och ses som en åtgärd för att främja livskraften i kommunen. Och så har jag just idag fått höra att kommunens hyttekoefficient har stigit från 16,60 euro per invånare år 2021 till 20,30 euro per invånare år 2024. En verkligt positiv sak. Den här uträkningen av hyttekoefficienten så grundar sig ju på olika saker, bland annat på kommunens utbildnings-, motions-, kulturtjänster, planläggning, trafikarrangemang och med mera. Och det är då en tilläggsdel till stadsandelen. Kommunen belönas för ett effektivt främjande av hälsa och välfärd, eftersom en välmående befolkning är en förutsättning för en livskraftig kommun och ett välmående område. Min önskan är att välfärdens betydelse för kommuninvånarna får en synlig plats i strategin under nästa fullmäktigeperiod. Tack. Tack. Övrig diskussion, lisäkeskustelua. Paragrafen slutbehandlad, pykälä loppuun käsitelty. Paragraf 32, revidering av koncerndirektivet, pykälä 32, konserniohjeen uudistaminen. Diskussion, keskustelua, Fuurne, varsågod. Bästa ordförande, bästa fullmäktige, jag ska göra ett ytterst litet ändringsförslag. Skulle jag kunna få den här föredragningslistan, första sidan, det här beslutsförslaget på tavlan? Tulen tekemään erittäin pienen muutosehdotuksen. Nu syns inte nu. Bläddra lite ner. Topp, där. Andra stycke. I föredragningslistan så står det i beslutsförslagets andra stycke att tjänsteinnehavarna i fortsättningen kan göra tekniska ändringar i koncerndirektivet. Som exempel så anges ändring av paragrafnummer i förvaltningsstadgan och kommunallagen. Siis esityslistan tuossa toisessa kappaleessa todetaan päätösehdotuksessa, että viranhaltijat voivat jatkossa tehdä teknisiä muutoksia konserttiohjeeseen. Ja esimerkkinä mainitaan pykälänumeroinnin muuttaminen hallintosäännössä ja kuntalaissa. Jag föreslår nu helt enkelt att man från den här texten som ska bli fullmäktiges beslut stryker 2 ord. Och kommunallagen. Mä ehdotan siis yksinkertaisesti, että tuosta tekstistä, josta sitten tulee valtuuston päätös, niin poistetaan 2 sanaa. Ja kuntalaissa poistetaan. Och motiveringen till det här förslaget är följande. Att ändra paragrafnummer i kommunallagen förutsätter lagstiftningsmakt.
Och den lagstiftande makten utövas enligt grundlagens 3 paragraf av riksdagen. Den lagstiftande makten tillkommer således inte kommunfullmäktige. Och eftersom kommunfullmäktige inte har den makten kan kommunfullmäktige inte heller delegera den åt någon tjänsteman, hur frestande något sådant än kunde vara. Ehdotuksen perustelua seuraava kuntalain pykälänumeroiden muuttaminen edellyttää lainsäädäntövaltaa. Ja perustuslain 3. pykälän mukaan lainsäädäntövaltaa käyttää eduskunta. Lainsäädäntövalta siis ei kuulu kunnanvaltuustolle, ei millekään kunnanvaltuustolle. Lainsäädäntö, ja koska kunnanvaltuustolla ei ole tätä valtaa, se ei voi myöskään siirtää sitä millekään viranhaltijalle, vaikka tämä olisikin kuinka houkuttelevaa tahansa. Tack. Tack så mycket. Jag vill åtminstone själv understöda Fornes förslag. Där kommer mera understöd. Hellbom understöder. Kan vi enas om det här? Då beslutar vi enligt Fornes förslag att stryka det här och kommunallagen på svenska och kuntalain pykälänumero muutoksiin tai kuntalain ja kuntalain på den finska versionen, eli Fornen ehdotuksen mukaan toimitaan. Övrig diskussion, lisää keskustelua. Paragrafen slutbehandlad, pykälän loppuun käsitelty. Paragraf 33. Uppdatering av arvodesstadga för förtroendevalda. Pykälä 33. Luottamushenkilöiden palkkiosäännön päivittäminen. Diskussion, keskustelua. Edmark. Vi tar 5 minuter, fem före fortsätter vi. Jaha, bästa fullmäktige. Vi fortsätter behandlingen av paragraf 33 arvodesstadgan, eli jatketaan pykälä 33 käsittelyä, palkkiosääntö. Diskussion, keskustelu. Vi hade begärt tidigare. Salonen oli pyytänyt puheenvuoron. Salonen, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvä valtuusto. Näköjään tämä oli käsitelty kunnanhallituksessa niin, että siihen pohjaesitykseen Edmarkin esityksestä Hakalaksin kannattamana olikin tuplattu tämä valiokunnan puheenjohtajan palkkio. Ja mä pidin sitä vähän outona, siinä ei ollut mitään perusteet minkä takia, mutta se nouseekin vuosipalkkio 800 000 600 tämän pohjaesityksen mukaan, mikä tietysti puolestasolla tarkoittaakin 3 200 euron niin sanottua ylimääräistä etua verrattuna siihen, mitä pohjaesitys oli. Nyt mä vaan toivon, että tämä, joka tästä edusta tulee nauttimaan, joka tietää sen jo etukäteen, ei koe mitenkään, että hän olisi jotenkin esteellinen tässä. Koska esteellisyys syntyy, jos voidaan osoittaa, että puolueettomuus valmisteluun ja sen perusteella tehtävä päätökseen on vaarantunut. Meillä on ollut tässä jo kohta kuukauden selvää, ketkä ovat valiokuntien puheenjohtajat. Ja mun mielestä se, että vaikka muodollista päätöstä ei tehdy, se tehdään vasta muutaman päivän päästä. Jokaisella on ilmoitettu, mitä on sovittu. Ja siinä vaiheessa, kun osallistuu ikään kuin oman tulevan palkkionsa käsittelyyn, niin mun mielestä mikä muu on intressi jäävi. Kyllä ainakin siellä oli
Kallonen ja Hakalaks, jotka olivat omaa tulevaa palkkiontansa korottamassa vastoin pohjaesitystä. Tässä on sellainen ongelma, että vaikka tulisi jotain muita esityksiä, vaikka tämä ei menisikään se pohjaesityksen mukaan, mikä kunnanhallitus teki, mutta kaikki tiedämme, että kun käsittelyssä on mahdollisesti, jos siellä on ollut jäävi henkilö, niin silloin mitä tahansa me päätetään tästä pykälästä, niin se on sitten väärä päätös. Se ei ole laillinen päätös. Mä esitän, että tätä koko pykälä hylätään nyt. Eli me ei hyväksy tätä pykälää. Kiitos. Ja. No, tarkoittaako Salonen nyt, että tämä on niin kuin palautus, remiss, vai missä muodossa ei sitä voi tästä sillä tavalla poistaa? Mun esitys siis oli, että me ei hyväksytä tätä esitystä. Okei, selvä. Palautus olisi varmaan siinä mielessä huono, että se kuitenkin sen valmistelu. Tätä täytyy niin aloittaa alusta tätä valmistelua. Okei. Vilken form skulle det nu? Ja. Så vi har ett understött, vi har ett motförslag av det där ledamot Salonen att hela den här paragrafen inte godkänns och det här understötts då av Viljanen. Så vi har ett understött motförslag. Hellbom, varsågod. Joo, olkaa hyvä. Siis tässä pykälässähän on esitys, pohjaesitys, ja mun esitys on, että me ei hyväksytä sitä. Silloin mitään päätöstä ei ole mistään hallintosäännöstä vai palkkiosta, vaan me mennään vanhalla. Ja seuraava valtuusto varmaan tulee tekemään sitten laillisen päätöksen tästä asiasta. Ei tässä nyt niin kova kiire. Niin, saanko vielä kysyä tarkennuksena, kun tässähän päätösehdotuksena on, että kunnanhallitus esittää, että valtuusto hyväksyy palkkiosäännön, niin ehdotus on siis että ei hyväksy. Ei hyväksy. Selvä. Då föreslår alltså Salonen att kommunfullmäktige inte godkänner arvodesstadgan. Sen hade vi Edmark, varsågod. Forne hade vi. Ordförande, bästa fullmäktige. Det här, enligt förvaltningsstadgan så ska fullmäktige ta beslut om arvoden. Och så har man alltid gjort, eller alltid, men man har gjort så många gånger. Och det är ofta så att det är det avgående fullmäktige som i slutet av perioden tar ställning till mötesarvoden för nästa period. Och det där, jag tycker inte att det här är ett problem, för i min värld är det så att ingen är vald före den är vald. Om det finns listor på människor som ska väljas, eller det står i tidningen att den och den kanske ska väljas, så den är inte vald förrän den 2 juni när nya fullmäktige sammanträder, då väljs de nya ledamöterna. Det kan vara så att min grupp den 2 juni klockan 4 säger att nej, men den här Gita, henne vill vi inte ha med mera, och då blir jag inte vald. Så att jag tycker inte att det är det är onödigt att hålla på och bråka om det här. Och vi höjer de här arvodena en del, och vi har en ny organisation. Och vi slår ihop många nämnder, de här utskotten blir väldigt tunga. Ett av utskotten kommer att ha 4 nämndområden inom sig. Höjningen är sannolikt för en hel period, alltså för 4 år. Det är inte någon katastrofal
eller osmaklig höjning på något sätt. Det är min synpunkt. Tack. Tack. Sen ledamot Forne, varsågod. Bästa ordförande, bästa fullmäktige. Jag har nog samma åsikt som Gita om det här när det gäller när man är vald. Man är inte vald förrän beslutet är fattat. Det måste sen stå i vilka tidningar som helst att den och den ska väljas och så vidare. Men det är nog så att man är inte vald vad än det står i tidningen förrän beslutet är fattat. Fullmäktige Salonens förslag, om det skulle godkännas av fullmäktige, så skulle för det första innebära att man skulle inte justera de här arvodena på 8 år. Det vill säga, man skulle gå 4 år tillbaka till det som bestämdes då. Och det skulle vara gällande tills nu och sen 4 år framåt. Dessutom så saknas i den arvodesstadgan överhuvudtaget något som helst bestämmelser om arvoden för de som kommer att sitta i fullmäktige utskotten. För sådana fanns inte för 4 år sedan. Överhuvudtaget. De är på kommande, de finns inte nu heller. Så att det där, hans förslag är nog väldigt, väldigt dåligt tycker jag. Tack. Tack. Sitten Salonen, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Mun mielestä tässä viedään nyt asiat vähän sivuraiteille. Jos mä luen tuosta nopeasti, hallintolain mukaan virkamies, mikä tarkoittaa myöskin luottamushenkilö, on esteellinen eli jäävi silloin, kun hänen puolueettomuutensa vaarantuu asian käsittelyssä. Se, että valitaanko esimerkiksi Hakalaksi ensi tiistaina siihen paikkaan, jossa on kerrottu lehdessä ja päätetty yhdessä, että hänet valitaan, ei sillä ole mitään merkitystä, vaan se käsitys, että hän tietää tai hänellä on käsitys ja meillä kaikilla on käsitys, Hakalaksi valitaan silloin. Ja kyllä mä olen sitä mieltä, että kyllä niin ihan oikeasti siitä olisi pitänyt jäävätä itsensä, sen verran ajatella asioita. Toinen asia Furnella, niin joo, mä olen varsin tietoinen, että valtuuston pitäisi päättää tästä asiasta. Mutta se ongelma on se, että jos me uskomme, että tässä valmistelussa on tehty virhe, niin eihän me silloin sitä voida päättää. Eikä se ole, ei se ole valtuustoasia päättää siitä huolimatta, että okei, tämä varmaan kaatuu hallinto-oikeudessa tai tiedosta, että ajattelen, että valmistelu on tehty virhe. Kiitos. Tack. Övrig diskussion, lisää keskustelua. Ja Wendelin, varsågod. Joo, puheenjohtaja, hyvä valtuusto. Nyt mä en oikeasti enää niin kuin pysynyt kärryllä, tää tuli näin tyhmänä miehenä. Mä en käsitä kuka niin sit nostaa näitä, ei voi millään ajatella, että uusi valtuuskunta nostaa itselleen jotain rahallista korvausta, mun mielestäni. Eli jääviysongelmat on aina, täällä on monta tässä salissa, jotka tulee jatkamaan, jotka ehkä on hallituksessa mukana nyt. Tuleeko hallitukseen jopa tämmöinen päätösvaltaisuusongelma? En tiedä, kuin se on käynyt. Mutta tilannehan on se, että kyllähän ne päätökset tarvii nyt tehdä niin kuin ennenkin tämän vanhan valtuuston vielä ollessa koossa. Ja niin kuin tässä on puheenvuorossa sanottu, niin kukaan ei ole valittu mihinkään ennen kuin on valittu. Sitten vasta ollaan niin kuin valittu. Ei tässä voi tulla mitään niin kuin jääviysongelmia asioista, jotka on vain lehdistön ja joidenkin arvailujen mukaan kuka minkäkin paikan saa. Se on ihan selvä. Että niin, kyllä mä olen sitä mieltä, että tämä on ihan turha otto.
esiin. Tack. Mer diskussion, lisää keskustelua. Helbom, varsågod. Jag får en gång till arbetsordningen. Om jag förstår rätt så Salonen har kommit med ett förslag som är understött av Viljanen. Var det så uppfattade jag det, Viljanen, att du understödde? Ja. Så det betyder att vi har ett understödsförslag gentemot styrelsens förslag. Så det blir ju oberoende en omröstning. Men vi borde också ännu diskutera innehållet i den här arvodestadgan. Och jag hoppas att vi kan nu lite koncentrera oss på innehållet i den här arvodestadgan så som den är nu. I Åbo vill jag bara säga så här, jag pratade med vår partichef där, så sa hon att de godkände arvodestadgan innan valet och ändå så skriker man. Då var ännu ingen ens uppställd, då skrek man redan. Så det är alltid så här. Och det som Forne säger att godkänner man inte nu en förhöjning så då går det 8 år. Ingenting hindrar fullmäktige att höja sina egna arvoden. Det kan man också göra. Jag har också varit med om det i mina 40 år inom politiken att man har gjort så. Men det som jag egentligen vill tala om är nog de här ordförandes arvoden, årsarvoden. Man har höjt dem, eller man föreslår att man ska höja dem ganska kraftigt. Gita Edmark talar här om den här nya utskottet där man sammanslår 4, men det syns sen igen inte det mötesarvoden som man föreslår åt dem. Det står lite felaktigt egentligen när det står så här i föredragningen att utskottens ordförandes arvode ska höjas från 800 euro till 1600 euro. Det kan inte stämma för det är ett nytt organ. Vi har varit med och bildat och gått igenom organisationsförändringen och diskuterat. Det är ett nytt organ så man kan inte höja någonting från 0 till någonting. Det är en felaktighet. När det gäller påverkansorganets ordförande så där föreslår man från 0 euro till 300 euro, så det är rätt. Men sen kommer vi till utskottens mötesarvoden, alltså de vanliga människorna som ska sitta där och arbeta med de här frågorna. Nu talar jag inte om ordförandena. Där föreslår man också en förhöjning från 75 euro till 90 euro. Det stämmer inte heller för det har inte funnits utskott. De har aldrig fått utskottsmötesarvoden. Nej, inte har funnits. Det är en ny sak. Hänger ni med? Bra. Okej. När Gita Edmark talar om att de här utskottens arbeten kommer nog att vara ganska dryga, så syns det inte i den bemärkelsen i det mötesarvoden som man nu föreslår. Där är en skillnad på endast 5 euro från sektionernas och nämndernas mötesarvode. 5 euro mera får du om du sitter i en sektion med ett drygt arbete eller om du sitter i en nämnd eller i en sektion. Och jag värderar inte på något vis deras arbeten heller. Så även om det lite svider så föreslår jag ändå en förhöjning till utskottens mötesarvoden från 90 euro till 95 euro. För att få det lite mera rättvist och jämlikt. Nej, okej. Vi har nu ett inkommet förslag till en mindre förändring, men vi måste nog rösta om det här förkastande först, för att det är ändå det som avgör om vi kan fortsätta behandlingen eller inte. Så om det inte finns mera det här kommentarer nu eller
talturer kring Salonens förslag så går vi till omröstning. Och då, Salonens förslag är då att kommunfullmäktige inte godkänner arvodesstadgan. Kan vi få ett omröstningsförfarande? Tack. Så vi röstar då om Salonens förslag att fullmäktige inte godkänner arvodesstadgan, och då är kommunstyrelsens förslag är ja och Salonens förslag är nej. Eli äänestämme ensin tästä Salosen muutosehdotuksesta, että valtuusto ei hyväksy tätä palkkiosääntöä. Forne. No men det är ju Nej. Man ska alltid rösta först om förkastande av någonting. Ja. Joo, eli kunnanhallituksen ehdotus on ja Salosen ehdotus on ei. Så vi går då till omröstning. Ekonomi- och personalchefen. Antikainen Esko. Ja. Bakkas Karita. Ja. Drugge Jan. Ja. Edmark Gita. Ja. Fabricius Helena. Ja. Forne Ingmar. Ja. Fredriksson Johan. Ja. Hakalaks Roger. Ja. Helbom Eva-Stina. Ja. Holmén Tom. Ja. Kallonen Kalevi. Ja. Kulla Ann-Mari. Ja. Lappalainen Jonna. Ja. Laurén Fredrik. Ja. Liljekvist Wilhelm. Ja. Nurmi Markku. Ja. Holmström Birgitta. Ja. Salonen Janne. Hei. Sjöblom Patrik. Ja. Sundqvist Johan. Ja. Söderström Satu. Hei. Vass Tomi. Ja. Wendelin Kim. Ja. Villander Bo. Ja. Viljanen Kim. Svärver Satu. Ja. Wilson Daniel. Ja. Så då omröstningen föll 24 för kommunstyrelsens förslag och 3 för Salonen, eli kunnanhallituksen esitys 24 ääntä ja Salosen vastaehdotus 3 ääntä. Så kommunstyrelsens det här beredning står, och sen fortsätter vi med det här ledamot Helboms förslag. Hade vi det uppskrivet nu? Det föreslås. Ja. Så ledamot Helbom föreslår då att mötesarvode för utskotten ska höjas från 75 euro. Det är inte utskott, finns det ju inte nu, det är sant. Men att de ska ha att de här utskottens mötesarvode ska bli 95 euro. Eli edustaja Helbom ehdottaa, että näiden uusien valiokuntien kokouspalkkiosta tulee 95 euroa. Och det här var ett understött förslag. Kan vi enas om det? Voimme kolla tästä kaikki? Okei. Eli emme voi olla siitä samaa mieltä, niin sitten äänestetään. Vai onko lisää puheenvuoroja tästä asiasta? Finns det mera taltur om den här förhöjningen? Nej, då går vi till omröstning. Ja. Ja. Så då har vi ett omröstningsförfarande. Kommunstyrelsens förslag är då 90 euro och Helboms förslag är 95, eli kunnanhallituksen ehdotus kokouspalkkioksi on 90 ja Helbomin on 95. Joo, tosiaan. Ja kunnanhallitus on ja Helbom on ei. Kommunstyrelsen är ja och Helbom är nej. Så vi går då till omröstning. Antikainen Esko. Ei. Bakkas Karita. Ei. Drugge Jan. Ei.
Edmark Gita. Fabricius Helena. Forne Ingmar. Fredriksson Johan. Hakalax Roger. Helbom Eva-Stina. Holmén Tom. Kallonen Kalevi. Kulla Ann-Mari. Lappalainen Jonna. Laureen Fredrik. Liljekvist Wilhelm. Nurmi Markku. Holmström Birgitta. Salonen Janne. Sjöblom Patrik. Sundqvist Johan. Söderström Satu. Vass Tomi. Wendelin Kim. Villander Bo. Viljanen Kim. Svärver Satu. Wilson Daniel. Jo, omröstningen föll då kommunstyrelsens förslag 6 röster, Helboms förslag 19 och blanka 2. Eli kunnanhallituksen esitys 6 ääntä, Helbomin ehdotus 19 ääntä ja tyhjiä 2. Så det blev då Helboms förslag som vann, eli Helbomin ehdotus voitti tämän äänestyksen. Salonen, olkaa hyvä. Selvä. Eriävä mielipide. Då fortsätter vi behandlingen av arvodesstadgan. Palkkiosäännön käsittely jatkuu, diskussion, keskustelua. Då är paragrafen slutbehandlad, pykälä on loppuun käsitelty. Sen har vi paragraf 34, delårsrapport 1-3 genom 2025, pykälä 34, osavuotiskatsaus 1-3 kautta 25. Är det någon som berättar om det? Nej. Okej. Diskussion, keskustelua. Fredriksson. Ja, bästa ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Jag tror det finns någon ordspråk som säger att det är bättre att vakna sent än aldrig, det där, och det är väl lite det man kan tillämpa på min kommentar här idag. Efter nu 4 år och sista fullmäktige möte så tar jag upp en fråga som jag har egentligen funderat på mera under det sista året av min period. Det gäller ekonomi förstås, som har alltid varit ganska nära mig. Och det som jag egentligen har fäst mig vid är att vi för fullmäktige och i kommunstyrelsen, som jag har haft möjlighet att delta i, alldeles för lite diskussion om ekonomi, samtidigt som det är kanske den viktigaste faktorn för kommunens framtid och verksamhet. Jag vet inte vad det beror på. Det är klart, en orsak är förstås det att det har varit relativt goda år här nu under 4 år. Man har inte behövt bekymra sig om ekonomin kanske i den grad som man måste om det är väldigt tajta tider. Men sen en annan fundering som jag har, och jag vet inte om jag har rätt i det, men på något sätt så funderar jag att är det också så att det är en sån här osäkerhet att uttala sig så ekonomifrågor om balansräkningar och resultaträkningar och kassaströmmar kontra resultaträkning, investeringen kontra avskrivningar. Det är ju ganska svåra saker det där, och jag kan säga att fast jag har jobbat hela mitt vuxna liv med sådana saker så är det inte enkelt. Och då bara vill jag
lyfta fram den aspekten att det är väldigt viktigt att det förs en mångsidig debatt. Också nu demokratisynvinkel tycker att det är viktigt att alla ska ha förutsättningar att tycka till och fundera och på det sättet förädla besluten i kommunen när det gäller också en ekonomi. Nu är det en väldigt liten diskussion och då tycker jag att ni som fortsätter i fullmäktige och i förtroendemän ska kräva tillräckligt mycket information och utbildning inom det här området för att känna sig bekväm med att ställa sig upp och kommentera, ifrågasätta och så vidare. Det är viktigt för demokratin. Jag medger gärna att jag också har varit alldeles för passiv. I kommunstyrelsen har jag nu haft möjlighet att kritisera lite nu och då den överstora kassan som gör att vi har onödiga räntekostnader på typ 50-100 000 i år de senaste 2-3 åren. Men det har nog inte, varken tjänstemännen har inte riktigt tyckt det är något trevligt att minska på kassabufferten och inte heller politikerna har tyckt att det är väldigt viktigt. Så summa summarum så är det här tycker jag en viktig sak för demokratin. Och det där att speciellt nu som vi ser i den här rapporten så går vi mot sämre tider. Det tror jag inte är någon hemlighet, alla vet vi det. Statsmakten minskar på våra intäkter via beslut och därtill så vår befolkningsstruktur och befolkningsutveckling minskar på intäkterna och kostnader har en tendens att öka ganska kraftigt. Vi har sett på löneuppgörelsen nu, här kommer senare om vissa överskridningar här och i år som syns kraftigt i år. Och vi har sådana här orosmoln som sysselsättningens kostnader, att hur mycket kommer det nu när vi lever i ganska dåliga tider vad gäller sysselsättningen att påverka så att jag hoppas samtidigt nu som säkert sista kommentar under min fullmäktige karriär så säger jag att det här kan nu upplevas lite som pekpinne men det ska alla komma ihåg att det viktigaste i kommunen är att se till att kommunens ekonomi är i sånt skick att man har beslutande rätt själv och inte ger bort den. Och det är bästa garantin för självständig fortsatt duktig verksamhet. Samtidigt vill jag nu betona att i dagsläget är kommunens ekonomi enligt mig i väldigt bra skick. Vi har buffertar, vi har en bra balans, en mycket bra balans. Tack. Tack. Och Drugge, varsågod. Tack ledamot Fredriksson för att du lyfte upp det här och jag håller fullständigt med vad det gäller ekonomi och utbildning för de som kommer att sitta i kommande fullmäktige och vi borde kanske vi också själva ha repeterat vår ekonomiska kunskap. Den här kommunala ekonomin är inte så enkel alla gånger, den är lite bakvänd till och med ibland. Så jag kan inte nog tillräckligt understryka att jag håller väldigt mycket med om det som du säger. Så jag hoppas, och det här kanske var lite mot tjänstemän också, en sån här liten brandfackla att ordna nu liksom i ett tidigt skede, gå in i den här Danielas ekonomiskola, för den är jättebra. Och sen vad det gäller den här överstora kassan som du nämnde så vi har nog diskuterat den också i revisionsnämnden och det finns väldigt goda motiveringar varför kassan är stor just nu. Så det är inga problem. Så du kan sova tryggt och lugnt på grund av att vi har en stor kassa. Tack. Övrig diskussion, lisää keskustelua. Då är paragrafen slutbehandlad. Sen har vi paragraf 36. Nej, 35, vänta. Nej, ser du det fort? No. Aha, den hade vi. Jo, sorry. Tack för att du sa.
meddelas? Jo, vi hade ju paragraf 35 ska det vara. Budgetändring 2025, driftsekonomin, pykälä 35, talousarviomuutos 2025, käyttötalous, diskussion, keskustelua. Paragrafen slutbehandlat, pykälä loppuun käsitelty. Sen har vi paragraf 36, motion om att förse Kimitöjöns sjöräddare RF med bryggplats. Pykälä 36, valtuustoaloite laituripaikan myöntämiseksi Kemiönsaaren meripelastajille. Diskussion, keskustelua. Sundqvist, varsågod. Ja, ordförande, Västra fullmäktige, ledamöter. Jag har suttit i fullmäktige och tekniska nämnder i 12 år. Och jag har aldrig varit med om att en motion ska behandlas så här snabbt. Och säkert är vi alla som sitter här i salen idag tacksamma för att Kimitöjöns sjöräddare fått en gratis bryggplats av kommunen. Alltså tack till kommunstyrelsen och Oskar och tjänstemännen för ett snabbt agerande. Tack. Tack. Övrig diskussion, lisää keskustelua. Då är den paragrafen slutbehandlad. Ska vi se, jag hade lite annan numrering så det är 37 det här. Så är det. Ska se. Så då har vi paragraf 37, eventuella brådskande ärenden. Hade vi motionerna? Ja. Kanske jag föreslår att vi börjar med motionerna. Hade Hellbom en motion? Vi kan återkomma till det sen. Ursäkta? För den får ju tillbaka i styrelsen. Den är återremitterad. Ja. Jo, den spökar lite i mina papper också, den här cykelleden, men den är ju återremitterad från styrelsen. Ja. Så vi är nog på paragraf 37 nu med det här brådskande ärenden. Hade vi då Svärver? Varsågod. Ordförande, puheenjohtaja, fullmäktige, valtuusto. Valtuustoaloite vihreiltä. Ei niin kovin vihreä. Mutta liittyy myöskin tähän viimeiseen aiheeseen, jota Fredriksson just tässä toi ilmi, eli tiedon saannin vaikeuteen. Ja tässä olisi ehdotus sitten siihen, että valtuusto tai päättäjät yleensäkin saisi helpommin tietoa kunnan asioista. Eli jos mä luen tämän suomeksi, se on tuolla på svenska. Valtuustoaloite AI:n käyttämisestä kunnallisessa päätöksenteossa. Päätöksenteon perustana on tieto. Kemiönsaaren kunta on petrannut avoimuuttaan, mutta päätöksille tarpeellisen tiedon löytyminen ei silti aina ole helppoa. Matkailualalla kunta on lanseerannut Scarybotin AI-perusteisen palvelun, joka auttaa kysyjää saamaan tietoa lähinnä matkailualalta. Tämän aloitteen tarkoituksena on saada aikaan Polybot kunnan sisäiseksi työkaluksi päätöksenteossa. Botin avulla luottamushenkilöt saavat helposti kokonaiskuvan niin kunnan päätöksistä kuin strategioista, ohjelmista ja hankkeista päätöksenteon tueksi. Kuntapäättäjille tulee myös järjestää koulutusta AI:n käytöstä niin kunnan oman Polybotin osalta kuin sen ulkopuolelta. Kemiönsaaren vihreät ja sitten täällä on muutama muukin allekirjoitus.
Tack. Sen hade det kommit in en motion från ungdomsfullmäktige. Ja sitten on tullut nuorisovaltuustosta on tullut aloite. Aruna Salam, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Taas me olemme päässeet siihen kohtaan vuotta, kun kylmyys ja pimeys ovat kauempana kuin aurinko ja kesä. Niin myös on lähempänä monella nuorella kesäloma, johon on enää 5 tai 4 raskasta päivää. Moni tulee tekemään työtä tänä kesänä ahkerasti, mutta liian moni ei tule. Maamme elää tällä hetkellä vaikeita aikoja, jotka heijastuvat meille työttömyyden kasvuna ja sosiaalietuuksien leikkauksina. Liian moni nuori sai tänä kesänä valintamme ei kohdistunut tällä kertaa sinuun viestin. Ja liian moni nuori ei tänä kesänä edes hakenut kesätöitä. Marraskuun 2024 ja maaliskuun 2025 välisenä aikana pelkästään Duunitorin kesätyöpaikka-ilmoitusten määrä laski 3%. Monelle nuorelle kesätyö on tärkeä askel elämässä, sillä se tarjoaa käytännön työkokemusta, joka hyödyttää seuraavan työpaikkaa haettaessa. Lisäksi kesätyöstä saadulla palkalla on merkitystä, sillä moni käyttää rahaa johonkin nuorelle itselle merkitykselliseen, esim. mopoon. Lisäksi kesätyö opettaa elämässä tarvittavia myönteisiä taitoja ja arvoja sekä vähentää syrjäytymistä ja sen riskiä. Kemiönsaaren kunnalle jokaisella nuorella on merkitystä nyt ja vielä enemmän tulevaisuudessa. Kuntamme väkiluku vähenee 7,6% vuoteen 2045 mennessä, joka on noin 485 ihmistä. Ennusteiden mukaan tämä syö Kemiönsaaren elinvoimaa, työpaikkoja ja sitä kautta verotuloja. Kesätyö saaressa on yksi parhaista lääkkeistä ihmisen saaren juurruttamiseen. Saari, joka tarjoaa mahdollisuuksia, leipää ja onnea nuorille, on myös saari, jonne ihmiset haluavat rakentaa oman elämänsä. Jokainen tänne palaava tai jäävä nuori on saarellemme varsinainen 700-vuotislahja. Hyvät edustajat, kunnassamme on jo hyviä nuorten työllistämistä tukevia palveluita, niin kunnan kuin muiden tahojen järjestämiä. Monista kyseisistä palveluista tai niiden ehdotuksista tavallisella nuorella ei ymmärtääkseni ole harmaintakaan aavistusta. Sen takia nuorisovaltuusto on koonnut ja luonut erilaisia toimia nuorten työllistymisen kannustamiseksi ja parantamiseksi kunnassamme. Jokainen ehdotus on oma kokonaisuutensa, joten niihin pitää suhtautua omalla arvollaan eikä osana isompaa pakettia, vaikka ne yhdessä muodostavatkin toimivan kokonaisuuden. Ensimmäinen idea koskee nuorten työllistämishenkilöä. Tämä voitaisiin toteuttaa osana nuorisotyötä, jossa nuoriso-ohjaaja voisi auttaa täyttämään CV:n ja työhakemuksen yhdessä nuoren kanssa. Kyseinen henkilö voisi lisäksi myös auttaa työsopimuksen läpikäynnissä ja antaa nuorelle tukea ja neuvontaa koko prosessin ajan. Tämä tukisi nuoria löytämään oman kesätyöpaikan ja nuoriso-ohjaaja tai rinnastettavissa oleva henkilö voisi olla nuorelle rennompi ja kasuaalisempi tuki sekä matalamman kynnyksen tuki, joka voisi auttaa tätä työn haussa. Toinen idea koskee sitä, että kunta voisi tehdä enemmän työtä paikallisten yritysten kanssa tehtävää tiivimpää yhteistyötä koskien nuorten kesätyöpaikkoja. Kunta voisi laittaa tai perustaa nettisivuille tai edelliselle sähköiselle alustalle palvelun, josta nuori voisi nähdä kaikki kesätyöpaikat niin yksityisellä kuin julkisella sektorilla. Tämä voitaisiin toteuttaa osittain workstation-mallilla, mutta toiseen suuntaan, jossa nuori näkisi mahdolliset vapaat paikat. Kolmas idea on mahdollinen kesäyritys, johon kunta voisi myöntää starttirahaa. Nuorille siis tarjottaisiin alkuun kesätyösetelin suuruinen starttiraha ja siitä eteenpäin tietyn suuruista kuukausitukea kesän ajaksi, josta nuori voisi saada tukea yrittämisen alkutaipaleeseen. Lisäksi uudelle kesätyöntekijälle kautta yrittäjälle tarjottaisiin yritysmentorointia säännöllisesti. Se voitaisiin toteuttaa yhteistyössä 4H-järjestön kanssa.
4. ehdotus koskee kertaluontoista työmatkakorvausta, jota voitaisiin tarjota nuorelle. Suomessa työmatkavähennys on verotuksellinen instrumentti, eikä täten hyödytä kesätyöntekijöitä. Korvaus olisi kertaluotoinen ja se olisi kattaisi osan nuoren työmatkakustannuksista. Kiitos. Kiitoksia. Sen ledamot Hellbom, varsågod. En voi olla kommentoimatta. Kiitos Joonas. Ensimmäinen aloite ja heti raikuvin aplodein. Se on enemmän kuin mitä mä olen aikaan saanut 40 vuoden aikana. På fullmäktiges vägnar så har jag en gång äran att tacka ordförande Daniel Wilson. Det har varit jättegott samarbete. De här 4 åren har gått otroligt fort. Och egentligen har inte vi haft någon konflikt där. Jag vill också rikta nog ett tack till Salonen och övriga lite annorlunda tänkande också. För att vi har fått lite färg i våra diskussioner. Det är också viktigt att det kommer andra tankar. Så tack också till er och alla andra också som har haft tankar eller åsikter som inte har varit med den stora massan. Jag tackar alla för det. Jag vill också tacka fullmäktiga ledamöterna för att ni har engagerat er, ni har satt er in i frågor. Men jag vill också komma ihåg ersättarna i fullmäktige. Man glömmer väldigt lätt bort hur viktiga de är. För alla gånger har inte man möjlighet att delta. Och det känns att ersättarna de ska vara tillgängliga hela tiden väldigt sådär snabbt. Och det har de varit. Så ett stort tack till er alla. Och jag vill inte heller glömma bort tjänstemännen. Ni har också gjort ett gott arbete. Som fullmäktigegruppens, vår grupps ordförande så stiger jag också åt sidan och jag ser emot yngre krafter som tar över och det är fint och det känns bra. Jag tillönskar er alla en varm och skön sommar. Tack så mycket. Och sen hade vi kommunstyrelsens ordförande. Varsågod. Ordförande, bästa fullmäktige, tjänstemän och övriga åhörare. Jag har inte för vana att tråka ut er med några särskilt långa talturer, men idag tänkte jag göra ett tappert försök. Jag har varit med i drygt 16 år här i vår kommunalpolitik och jag har varit drygt 12 år som kommunens styrelseordförande. Nu efter några minuter så kommer jag att stiga av det här tåget och därför vill jag passa på att säga några ord. 16 år är inte en särskilt lång tid. Eva-Stina har flera gånger idag redan pratat om sin 40 år långa lokalpolitiska karriär, men ändå så hinner det hända en hel del under 16 år, fast 16 år i övrigt bara ett ögonblick i det stora hela. Det är många saker man får uppleva när man är aktiv inom lokalpolitiken och redan i det här skedet så vill jag ödmjukt tacka för allt som jag har fått lära mig och få se under den här tiden. Vi är ganska få kvar här i fullmäktige som har varit med under hela den här kommunens levnadstid. Här är ett antal kvar men inte så många. Och det har hänt massor, både stort och smått. Och det finns ju några saker som lite sticker ut när man tänker bakåt på de här 4 perioderna. Och det första som man minns väl, både som var både roligt och ibland utmanande, var ju förstås den första perioden. Det var inte bara första perioden för mig inom lokalpolitiken, utan det var också första tiden för Kimitoöns kommun. Det var jätteintressant att få vara med om den här tiden och det var jätteintressant att se hur 3 gamla kommuner jämkades ihop till en. Det var, trots att de här 3 kommunerna förstås också från tidigare hade jättemycket samarbete med varandra och också hade stora likheter med varandra, så fanns det också saker som skilde de här 3 kommunerna ganska mycket åt. Inte minst hur man kanske hade jobbat inom kommunen både med det administrativa och också det politiska arbetet.
Det var ibland utmanande, inte minst med tanke på att ingen visste när kommunen bildades riktigt hur ekonomin skulle pustas ihop. Det rådde ett flera år långt anställningsskydd för de anställda som gick över till den nya kommunen, och det gjorde ju också förstås att det ibland fanns flera personer som ville eller behövde sitta på samma stol för att hitta uppgifter till alla. Jag tycker att vi hanterade det ganska bra. Vi hade en ganska pragmatisk ett pragmatiskt tankesätt. Det gjordes en budget, och den budgeten så visste alla att var någonting som skulle leva och komma och ändras, och redan första året, alldeles i början, så började det jobba på en budgetändring, eller egentligen en helt ny budget, och det utföll ju relativt väl eftersom kommunen med få undantag har gjort positiva resultat ända sedan dess. Den andra saken som ju förstås ur min synvinkel genom att vara aktiv i lokalpolitiken också annars, jag vet att många andra berördes på privat väldigt mycket mera, men förstås så var det ju en jättestor händelse och nästan till en chock när det stod klart att järnverket här i Dåsbruk gick i konkurs. Det var en enormt stor arbetsgivare med tanke på arbetsplatser, och också i övrigt så genomsyrade ju verket här egentligen det mesta som hände här i södra delen av Kimitoön. Det hade varit igång i flera hundra år, och det hade också hänt konkurser tidigare, och det fanns väl kanske i början en tro att det var som förut när det hade skett, att på något vis startade upp på nytt, vilket det ju tyvärr visade sig att det inte gjorde. Det var oerhört intressant. Jag var nybliven styrelseordförande, och jag fick också vara med efter konkursen att tillsammans med kommundirektören så var vi med inblandade i förhandlingar som gällde en uppstart av fabriken. Det fanns aktörer som på allvar räknade igenom och såg på det och förde konkreta diskussioner med konkursboet om ett övertagande och en uppstart, och förstås skulle kommunen ha haft en jätteviktig roll i den biten. Det var med en stor besvikelse som det meddelades oss att det tyvärr inte fanns förutsättningarna för en ny start, och det är kanske det som jag själv har upplevt som är en av de värsta beskeden medan jag har varit med här i kommunen. Den tredje saken som jag tänkt nämna så är ju förstås återreformen. Kärt barn har många namn, och jag väljer nog att använda den finska benämningen när den är kanske den som är ändå mera inarbetad. Den var jobbig, kan jag väl säga rakt ut, och för många är den säkert jobbig ännu, men det var ju en enormt lång ovisshet hur den här reformen egentligen skulle komma att se ut. Det vävades från regeringens håll fram och tillbaka, och det böt också regering under tiden, och jag tycker att ännu mera krävande på för oss lokalpolitiker var kanske inte bara det att man inte visste exakt hur den skulle se ut, men ingen visste ju heller när den skulle komma. Och ingen av oss visste riktigt vilken riktning den skulle ta, eller hur vi skulle försöka bygga upp kommunens verksamhet för att vara klara den dagen när reformen trädde i kraft. Och det var också någonting som skapade delvis slitning av vilken linje som skulle väljas, dels inom grupperna och också mellan grupperna. Och jag tycker nästan att det är ett skede var ansvarslöst från regeringens håll med det vävande som då pågick. Nu har reformen trätt i kraft, och den är ju inte på något vis färdig ännu. Jag tror att det som sitter i välfärdsområdet får fundera både 1 och 2 gånger och 1 och 2 perioder ännu innan den är färdig, men vi ska hoppas att det går i rätt riktning och blir så bra som möjligt för alla. Kimitoöns kommun, så som den ser ut idag, tycker jag själv att har alla förutsättningar att klara sig väl i framtiden. Med tanke på reformen som jag just nämnde så har vi positionerat oss ganska väl. Vi har inte en jättestor balans som direkt berörs av välfärdsområdet, vilket har visat sig vara ganska klokt i det här skedet. Och trots att vi förstås har vår största utmaning trots allt att invånarantalet sjunker, och det är ju någonting som är väldigt svårt att påverka i jättestor grad. Vi gör jättemycket, kommunen gör mycket, tjänstemännen gör mycket, men det har ändå visat sig att det inte är alldeles lätt, och
kan vi locka en del nya invånare, vilket vi har gjort de senaste åren, men kan vi fortsätta med den trenden så tror jag att vi har alla förutsättningar fast invånarantalet totalt sjunker. Kommunen har en idag stabil ekonomi, och med stabil menar jag inte att kommunen helt är förberedd på vad som kommer i framtiden, för jag tror tyvärr att finansieringen från statshåll kommer att krympa, och det kommer väl dessvärre att ske ganska snabbt. Men vi har ändå en riktning som vi går med på väg åt rätt håll, och vi har ett ganska stort ackumulerat överskott som till viss del kan värma en tid i alla fall. Jag tror att det nya fullmäktige har alla förutsättningar att föra det här arbetet vidare. Jag tycker att sammansättningen ser bra ut, och vi vet också att vi har tjänstemän som jobbar idogt och duktigt för att kommunen ska må bra och överleva också i framtiden. Jag skulle i det här skedet nu vilja tacka alla lokalpolitiker som jag haft förmånen att jobba med, massor med andra förstås som inte är här idag, både tjänstemän i vår kommun och tjänstemän från andra kommuner. Jag vill också tacka alla tjänstemän som under åren som jag på sätt eller annat har varit i beröring med. Jag vill också rikta ett särskilt tack till Erika och Daniela. Det har alltid varit väldigt roligt att jobba tillsammans med er, och jag tycker att ni är ett väldigt bra radarpar som har den rätta inställningen och alltid har den inställningen att också besvärliga frågor har en lösning. Det har varit nästan så att som styrelseordförande har jag ibland känt mig lite bortskämd, och jag har inte heller varit sen att utnyttja det, så de får lite skylla sig själva med det. Det var Steffi Wallins alltid för att man ska sluta så länge någon frågar varför, och så tänkte jag också själv. Man ska sluta medan det ännu är roligt, och man ska sluta medan någon ännu frågar varför man slutar. Jag tycker ändå att jag har gett ett tillräckligt antal år, och jag hoppas att kommunen har fått ut ens en bråkdel av mig som jag har fått ut av att jobba tillsammans med kommunen. Jag tänkte senaste styrelsemöte som vi hade, så tänkte jag att det är ganska roligt att sluta då när man tycker att sista styrelsemöte är exakt lika roligt som man tyckte att det första var. Och det kan jag säga ärligt, och så upplever jag det faktiskt. Lycka till nya fullmäktige, det som fortsätter där, och de övriga som inte är här idag. Lycka till nu också tjänstemän, och ha en trevlig sommar alla. Tack för mig. Tack styrelseordförande och fullmäktiges viceordförande för era det här fina talturer. Jag ska fatta mig ganska kort. Bästa fullmäktige, kära vänner, tjänstemän och publik. Vi avslutar fullmäktigeperioden 2001-2025, och vi har sett en hel del historiska förändringar som vi har fått vara med om. Den här coronaåren tog slut, vi återgick till det normala, skolorna återgick till det normala. Och sen kom den här SOTE-reformen kom äntligen i mål. Visserligen så miste ju kommunen då ungefär hälften av sin budget och sina uppgifter, men vi har ändå fått, ska vi säga, klarhet i hur det ska gå i fortsättningen, så det är på det viset ett bättre läge. Och det här har nog faktiskt krävt en hel del tålamod för som styrelseordförande just sa, så det här staten var nog ganska oklar ganska länge i de här frågorna, så det här fullmäktige har nog fått ha ganska mycket tålamod, så jag får tacka för det. Olemme nyt sopeutumassa itseämme ja kuntaa uuteen aikaan, jossa sivistystoimi on meidän suurin tehtävä, ja sen mukaan mennään. Mutta onhan meillä muitakin tehtäviä tietysti. Meillä on yrittäjyys, työllisyyskysymykset ja elinvoimaa. Siihen pitää keskittyä. Kaikkea, mikä tekee tämmöisestä pienestä kunnasta haluttavan asuinpaikan ja viihtyisän asuinpaikan.
niin siinä on hyvin paljon tärkeitä kysymyksiä uudelle valtuustolle. Så de inkommande fullmäktige har ett ganska stort jobb framför sig, och det finns ju nog en risk att det här statsandelssystemet ändrar nu på ett sätt som inte är till vår fördel, så det ekonomiska spelrummet kan bli mindre under de här kommande 4 åren än vad det har varit nu. Men vad jag vet om det fullmäktige som nu börjar, så är jag nog full av tillit. Det är ett bra gäng som börjar, och jag vill önska dem allt gott i sitt arbete. Jag vill också påminna dem om att man också måste det här stöda och hjälpa varandra i det här arbetet ganska ofta, för att alla ska orka med det. Tämä valtuusto niin on mun mielestä, me ollaan tehty hyvässä hengessä työtä. Kyllä ollaan tietysti oltu eri mieltä monestakin asiasta, hyvin monesta asiasta, mutta sen takia meillä on poliittinen järjestelmä olemassa. Joskus kun oikein riidellään poliittisesti, niin mä itselleni ajattelen, että kyllä tämä meidän poliittinen järjestelmä, niin kun se perustettiin, niin sen suunnittelivat ihmiset, jotka olivat hetken aikaisemmin yrittäneet tappaa toisiaan. Ja se suunniteltiin siihen aikaan, kun tämä poliittinen järjestelmä tehtiin, niin katsottiin, että pitää saada semmoinen menettelytapa ja malli, että voidaan niin kuin mikä tahansa, miten riitaisa asia tahansa voidaan tähän järjestelmään syöttää ja jauhaa läpi, kunnes se siitä saadaan jotain hyödyllistä aikaiseksi. Niin tämä on hyvä, tämä kunnallisdemokratia ja tämä meidän poliittinen järjestelmä on erittäin hyvä. Ja olen itse yritän sitä aina varjella ja pidän näistä muodollisistakin seikoista, mitä tähän liittyy. Ja ihan ihmisinä kylillä, kun tavataan ja muuten, niin kyllähän me ollaan tässä salissa, niin kaikki ollaan tultu aina hyvin toimeen. Så jag vill tacka alla er som sitter här i den här salen. Ni har jobbat med stort hjärta och stort engagemang för vår hembygd. Jag vill tacka er för ett arbete som är väl utfört. Ni som slutar och sen också ni som fortsätter. Er önskar jag lycka till också i fortsättningen. Och så vill jag tacka våra tjänstemän och alla kommunens anställda. Ni är proffsiga och positiva, och det har varit faktiskt roligt att arbeta med den här kommunens tjänstemän. Och särskilt naturligtvis vill jag också tacka Erika och Daniela, som lite som Ville här sa, så har det varit väldigt lätt och roligt att arbeta med er. Och jag vill också tacka kommunstyrelsens ordförande och fullmäktiges vice ordförande för ert goda samarbete. Tack till er och tack för mig. Om det inte finns flera talturer, så förklarar jag fullmäktiges sammanträde avslutat. Valtuuston kokous on päättynyt. Tack så mycket. Kiitoksia.